Hej och välkomna till dagens video. Idag så ska vi jobba lite grann med den här Volvo 745 från 1992. Det är dags för besiktning. Så vi ska kolla över den lite grann. Det är några saker jag vet behöver göras med den här. Så det är dags att sätta igång. Så det blir lite av varje här. Lite småfix. Så om vi börjar göra en liten lista här på vad som behöver göras då. Så är det så att den här hastighetsmätaren har gett upp. Det är ju en klassiker på de här bilarna. På de äldre 740-erna så är det väl mekaniska problem som gör att det orsakar. Men på de här 92-erna så är det ju elektriska problem i instrumenthuset. Och jag tror jag vet vad som är fel på denna. Men det är också så att jag har en till som jag har renoverat. Så för att lösa detta så kommer jag helt enkelt bara byta hela instrumentklustret idag. Som en snabb och enkel åtgärd. Får vi se om vi orkar laga detta sen. Kan ju bli en genomgång kanske på lite hur det funkar med de här hastighetsmätarna. Får gärna kommentera om ni är behov av att veta mer om instrumentklustret. Det är ju lite speciellt här då. Jag tror att om det är 90, 91 och 92 som har just detta klustret då. Och dessa problemen kan man väl också säga. Jag hoppas att 93-erna och så blev åtgärdade så att de inte har de här problemen längre. Men 93 kom det ju nytt instrumentkluster i alla fall. Så. Yes, vi fortsätter till nästa bekymmer. Och då är vi ju här vid motorrummet. Och ja, det här batteriet har ju nyligen åkt ur här för att fixa batterihyllan och lite sånt då. Så att det behöver ju sättas fast. Det måste man ju kolla. Så att det gör, för annars åker man ju dit på besiktningen på det. I övrigt så generatorremmen har blivit lite spänd och sånt här. Så att innan här. Och sen finns det väl ett stort bekymmer till då. Och det är under bilen avgassystemet tror jag vi behöver titta över lite granna. Så på denna bilen så sitter det ju ett relativt fräscht avgassystem. Och jag har till och med varit på den här skarven innan. Det läckte nämligen här. Och jag var på med avgaspasta och sånt. Försökte täta lite grann här. Jag vet inte om det riktigt har lyckats. Jag tror vi behöver kika över det. Eller se om det möjligtvis läcker i någon annan skarv. Så får vi se om vi kan fixa så att det är helt tätt. Eller åtminstone kontrollera det. Så vi rullar väl in i garaget så blir det lite enklare att hissa upp bilen. Så ska vi börja med en liten Easy Win här nu då, batteriet. Det här är ju någon gammal nödlösning jag gjorde när jag akut behövde komma in på besiktning första gången. Och det inte fanns någonting här. Och likadant så den här bulten som sitter här då var något jag hittade i en gammal låda. Vilket råkade vara insex och det här sitter kvar nu för det, ja, så kan det ju lätt bli. Finns inget så permanent som något temporärt. Men det verkar ju som att de inte har haft några åsikter om det här på besiktningen i alla fall, så det håller fast batteriet tillräckligt för att de ska godkänna det. Det rör sig ingenstans. Så ja, batteriet sitter fast. Sitter batteripolerna på? Ja, de är fastskruvade i alla fall. Så ja. Då var det ju det då. Då känns det som att vi är klara här. Och jag har till och med också hunnit hissa upp bilen här. Så vi har bakändan uppe här och lite pallbockar under och så. Yes. Då kikar vi väl på avgassystemet. Så kör vi instrumentklustret sist. Så ja, kikar vi här lite närmare. Syns lite här att jag varit och kladdat med sån här avgaspasta. Och problemet som var sist då, det är ju att det här katalysatorn som är så här rostig. Trots det så glider den in väldigt lätt i det här röret. Och det är väl lite för mycket glapp här. Så att problemet som var sist jag kikade på det här var att det liksom läckte ut här ur den här springan som man klämmer ihop med den här klämman. Så att det puffade ut här.
Och jag tänkte med lite avgaspasta så torkar jag väl det ihop och tätar det här kanske. Men jag tycker lite bilen tuffar lite grann här nu ändå. Vi får väl kolla och så kan man ju känna här då. Se om det kommer ut något. Eller så får vi leta någon annanstans. Jag tryckte också fram avgassystemet så att jag bottnade katalysatorn ända här bak. I den här så att det blev maximalt överlapp här då. Så det skulle minska läckaget. Men det gör ju också att de här fästena inte riktigt sitter bra då. Alltså den här klämman ska ju sitta runt den här klacken på avgassystemet här. Men nu sitter den ju alldeles för långt fram här då. Så vi kanske ska flytta tillbaka det lite igen. Det räcker ju kanske att den sticker in så här långt eller så. Så om inte annat så får vi ju kanske köpa något skarvrör och sätta över här. Som tätar bättre. Så, då går vi ut lite granna. Har vi testkört här. Det kanske inte var helt 100% tätt. Men i princip. Jag tror inte att det är någonting de kommer säga något om på besiktningen. För ja, det var nästan 99,99% tätt i systemet här. Och jag tror det räcker. Det är kanske... Kanske har lite smått läckage någonstans eller så. Den är lite brummig i den här bilen. Så att det kanske duger med det avgassystemet. För besiktningen. Vi chansar på det. Man får alltid chansa lite granna. Och det är säkert något annat de hittar. Mitt andra alternativ hade ju annars varit den här raggalösningen då. Med att dricka sin valfria favoritöl. Och här har jag hittat någon med påklistrad etikett. Lokalbryggd. Och helt enkelt klippa av den här så man får en liten tunn bit och stoppa emellan det i skarven då. För att få den att hjälpa att täta. Och så kanske lite avgaspasta på båda sidor om det här då. Känns det som att det är en gammal bonknep. Vet dock inte hur bra det är. Det här är ju en aluminiumburk. Och... att lägga det tillsammans med det här avgassystemet som inte är rostfritt då. Utan det här är ett gammalt Biltema avgassystem. Som sattes på för något år sedan eller två. Det är ju så att det kan få såna här reaktioner då. Så att det kanske får det att rosta ännu snabbare. Man brukar ju till exempel i tvättmaskiner tror jag det är vanligt att man sätter någon slags offeranod. Någon dålig metall så att det blir någon form av, jag vet inte, elektrisk laddning eller sådär. När man blandar olika metaller. Som gör att man vill gärna ha någon dålig metall som är den som rostar bort. Och tyvärr hade det väl blivit så att om jag hade stoppat in en aluminiumburk här emellan i skarven. Så hade det blivit ljuddämparens rör här som hade blivit den sämsta metallen som hade då rostat bort. Så. Det är bra om vi slipper stoppa in sånt krafts där. Så jag tror vi chansar på att låta bli det. Så går vi vidare på instrumentklustret här. Så medan vi väntar här då på att garaget vädrar ut lite avgaser. Så kan vi passa på att stå här och tjata lite om hastighetsmätare. Här har jag ju mitt nya instrumentkluster. Och ni ser miltalen där. Och ni kanske såg miltalen innan också.
Så att jag har ju fixat så den här mätaren står på samma plus. Plus några extra mil, ett gäng extra mil. Som vi kanske har kört med den här mätaren trasig då. Så att inget fusk från min sida i alla fall. Men jag vill heller inte riktigt bara hålla på och skifta instrumentkluster. Och liksom att milen inte stämmer alls. Så att jag har faktiskt gjort så här. Och här har jag köpt en liten mackapär från Wish då. Det här är en signalgenerator. Som kan generera olika typer av vågor här då. Sinusvågor och fyrkantsvågor och allt möjligt då. Spelar inte så stor roll vad man har för att testa sin hastighetsmätare. Och ja, detta måste jag ju tillägga här igen nu då. Detta gäller ju enbart för de här 92-ornas hastighetsmätare. Det är väl några årsmodeller till, 91 och möjligtvis 90 också. Men det ser inte likadant ut på andra. Men på dessa i alla fall så är det så att man har jord och 12 volt här på dessa skruvarna. Och här på den skruven bredvid E så är det själva pulssignalen som kommer då från bakaxeln. Som då instrumentklustret översätter till att hur mycket som ska visas på visarna på hastighetsmätaren. Så ja, det är bredvid den här kontakten då. Sitter ju ett gäng skruvar. Och de här skruvarna i sin tur sen då går ju igenom och skruvar in i själva hastighetsmätaren då. Så att de här kopplar samman ledningsbanorna på instrumentklustrets kretskort som sitter här bak. Ni ser att det kommer en ledningsbana här ner till den. Och skruven ansluter då den här frilagda kopparen här. Så går det signalen in via skruven in i själva hastighetsmätaren som har sitt egna hus då. Inne i instrumentsklustret. Och likadant är det för de här då. Så hastighetsmätaren får 12 volt, jord och signal här på dessa skruvarna då. Och man kan använda en sån här signalgenerator. Det är ju variabel frekvens och amplitud på de här grejerna. Låter ju avancerat att man ska liksom hålla på att variera alltihopa. Men det är ju inte så att instrumentklustret nödvändigtvis behöver det. Utan det är vad bakaxeln genererar. Och för att de gjorde enklaste lösningen i bakaxeln antagligen. Så att det räcker att man varierar frekvensen och har tillräckligt hög amplitud. Så för de som inte är med på frekvens och amplitud. Frekvensen är ju alltså hur snabbt vågen svänger. Det är väl ganska självklart. Det tror jag de flesta kan lista ut med en hastighetsmätare. Att det är en signal och ju fortare den hoppar ju snabbare kommer hastighetsmätaren visa då. Amplituden då, det är ju liksom hur många volt är det i de här svängarna. Så att hoppar den upp till 3 volt och ner till minus 3. Till exempel då. Och det är väl mitt tips här då att amplituden behöver man inte variera så himla mycket. Har man för låg amplitud, till exempel att man kör med 1 volt plus och 1 volt minus i svängningarna. Då kommer man bara kunna köra kortare, lägre hastigheter. Men kör man till exempel 3 volt, om jag minns rätt, så kan man köra 150-200 km i timman på frekvenser då. Och man kan köra 3 volts amplitud även på lägre hastighet då som ni ska köra i 10-20 km i timman. Så att då är det bara justera. Så om man justerar in amplituden på 3 volt ungefär och så plus minus då. Och sen så kan man bara justera frekvensen efter det. Så kan man testköra sin hastighetsmätare. Och ja, det är det jag har gjort på den här hastighetsmätaren. Jag har ju testkört den och rullat runt den. Vilket det ska man ju inte ge sig på egentligen, men det beror ju på. Det kan man ju räkna på hur lång tid det tar. Om man kör i 200 eller 250 km i timmen och du står på ett visst miltal. Så får du räkna hur många mil behöver du köra för att den ska rulla runt. Och hur många månader kommer det ta. Så att, ja. Om det inte står 90 000 mil på mätaren så kommer det ta ett halvår kanske. Och rulla runt den så där. Det får ni räkna på själva. Om ni har sådana avsikter att rulla runt dem.
Men jag tycker inte man ska fuska, och det är inte det jag är ute efter här heller. Och fuska, utan jag försöker sätta den här på ungefär samma eller till och med lite mer än vad som står i den jag byter då. Så ja, men det här är ju, den här kopplingen är ju väldigt bra att ha när man felsöker sin hastighetsmätare. Så att man kan ge stimuli till den. Och en sån här mackapär på Wish kostar väl 50 kronor ungefär. Signalgenerator tror man kan söka på. Se bara till att de klarar av att leverera tillräckligt mycket då. Så att 3 volt till exempel. Och sen spelar det då ingen roll. Det är lite olika om man kör sinusvågor och sånt. Tror jag den klarar lite mindre den här. Men om man kör sinusvåg eller fyrkantsvåg eller sånt. Det är ingenting som den här uppfattar. Utan det är toppar och dalar. Behöver den här se. Så ja, det spelar ingen roll vilken typ av våg ni kör. Sen har man tillgång till ett elektroniklabb då, så finns det ju bättre sådana här signalgeneratorer där säkerligen. Så ja, det var det. Jag vill också tipsa lite grann om att jag har ju mekat en del med hastighetsmätare. Och en sajt som jag har varit inne på och fått mycket information är den här cleanflametrap.com/speedo7. Och jag har skrivit ut lite bilder här. Han har till och med ritat sitt eget schema här. Utifrån han har traceat då. Så det här är inget originalschema. Men ändå en beskrivning på hur det hänger ihop. Och ja. Han har massa bilder här på. När han plockar ner det i beståndsdelar och sånt också då. Det har jag också gjort med en hastighetsmätare här. Och det är ju en del kondensatorer som är bra att byta efter 25 år. Så jag har bytt mina i båda de här instrumenten. Och det att tänka på då, det är ju så här att på den här sajten så finns det mycket beskrivningar om hur de är bestyckade. Och olika instrumentkluster är bestyckade med olika mycket kondensatorer. Så plockar ni isär eran och det saknas en. Så tänk på att det är nog inget fel, utan det är bara att eran hastighetsmätare har inte alla funktioner. Så att då har man sparat in på komponenterna. På de här sajterna så finns det också lite beskrivningar om vad är det för kapacitans på de olika. Hur stora är kondensatorerna helt enkelt. Och vad man ska ha då. Och ja, det att tänka på är att vissa av de här är dubbelriktade. Så det kanske är lite svårare att få tag i. Sådana som inte har de har då helt enkelt inte, vanligtvis har ju en sån här kondensator, ett plus och ett minus ben. Men vissa av de här har ingen riktning då. Så det får man se om man kan få tag i nya på allihopa här då. Så ja, kan man ju passa på att byta dem. Det är väl så att en bra kondensator har ungefär 25 års livslängd. Så att det är inte helt dumt att byta dem, även om de kanske inte är sprängda ännu. Det ser man ju också tydligt om en kondensator har gett upp. För då har den ju liksom, toppen på den har ju liksom expanderat. Här, jag vet inte om vi kan se någon bra. Alltså här till exempel har vi ju en ny fräsch kondensator. Och när de blir dåliga så brukar den här toppen här då har de ofta perforerat den lite grann. Så att den börjar bukta ut och till slut så sprängs den då så att åker ut en äcklig vätska som flyter ut här över och får det att ärga och se för jävligt ut. Så att det är lätt att se. Här ser ni ju perforeringen på den större kondensatorn. Det är lätt att se om de är sprängda. Men även om de inte är sprängda kan det vara värt att byta dem ändå. Om man ändå plockar isär det så här i beståndsdelar. Men idag så ska vi bara byta det här. Så vi ska skruva loss den här signalgeneratorn. Sätta tillbaka skruvarna. Ska vi ta bort alla de här kontakterna som är klippta här. På skroten. Och sen så plockar vi ut det andra. Och att tänka på när man tar loss de här då är ju. Nu är mina redan halvt losstagna. De här passar ju i princip bara på ett ställe. Men det är ju jätteskör plast här då. Det är jättelätt att bryta av de här när man tar loss. Så var försiktiga. Och ja. Lyft med skruvmejslar när det är såna här spärrar här då för att få ut dem. Och vissa som denna sitter bara på stucken. Tar man lite försiktigt ändå.
Medan andra har ju sån här flärpar då, som trycker man för mycket på dem så är de jättelätta att bryta av nu. All plast i de här gamla bilarna är ju jätteskör. Och man vill gärna att de här flärparna är hela. Man kan ju stoppa i den ändå även om man bryter av de här. Men då är det ju så att när man kör runt med bilen och det vibrerar så kan det hoppa loss. Och hoppar det loss, då kanske det inte hoppar ur helt utan det är bara lite dålig kontakt. Och så blir det hoppar det där och blir blixtar och grejer. Så kanske man förstör sitt instrument bara för att det är dålig kontakt. Så det vill man inte. Se till att vara försiktiga med de här grejerna. Ett annat tips är också alla såna här då. Det är ju lamphållare. Det kan man ju kanske kolla över sina och se till så att man har hela lampor. Eller byta till, det finns ju sån här LED-belysning att köpa i olika färger och sånt också. Om man vill styla till det. Så att de är lätta och det är bara att vrida och ta ur. Så har jag glödlampa kvar här. Den såg till och med lite dålig ut. Jag tänker inte bry mig så mycket om det nu. Får ta loss den en gång till så. Vi hoppas att det är tillräckligt många för vi kommer ju besiktiga på dagen här också. Så de märker väl inte ens om det är någon belysning på instrumentklustret. Så jag hämtar lite skruvmejsel här så fortsätter vi att plocka bort. Så jag försöker vara med och lyfta på de här spärrarna här nu då. Sitter ju en hake där och en hake där uppe. Och det är ju de här som hakar över då helt enkelt. Så man lyfter dem lite lätt med någon syl eller någon tunn skruvmejsel sådär. Så får man loss dem. Här har jag ju också tydligen varit så förutseende så att det är inga ringkabelskor detta. Utan de är uppklippta så här. Så man enkelt bara kan fästa dem. Så här satt ju den svarta jordkabeln. Och här har jag redan lossat den röda 12 volten. Och här på E då så ska vi också ta loss själva pulsande signalen. Se om jag klarar detta. Så. Bort med den. Så. Och bort med den här. Här finns det två stycken stift. De går till samma ställe. Jag vet inte varför det finns två. Så det spelar ingen roll vilken av de här man sätter den här kontakten på. Så, då är det väl rensat här då. Då är det dags att installera den här i bilen. Det är dags att in och ta loss det andra instrumentklustret här. Så, då var det på plats här då. Tips här med att dra i de här skruvarna är ju att de här öronen är ju plastskör och de också. Så drar man i skruven och drar åt här så bryter man bara av dem. Så sätt i skruvarna lite försiktigt och joxa lite i mätaren så här så att den verkligen har hoppat in på plats. Innan ni, så behöver de inte sitta för kung och fosterland. Det blir bara jobbigt att ta loss dem nästa gång. Och utan dra dem lite nätt så att det bara sitter fast och inte kan ligga löst och vibrerar. Så, då var skruvarna på plats. Och det går ju mycket smidigare om man inte använder en sån här liten tuntig torksmejsel. Utan att man har ett riktigt T-handtag. Men vi har 1, 2, 3, 4. Ja, och nu är det bara att ta den här ramen då. Och som man skulle rengöra först. Och så bara trycka på plats tills det klickar. Så. Den var tydligen redan på plats på vänster. Och så tryckte vi den på höger. Så sitter den tillbaks. Får vi ut och provköra lite granna och se så att alla instrumenten funkar här. Kan ju... Tankmätaren verkar ju funka i alla fall. Så vi kan väl starta också. Där har vi valvräknare. Vi får ut och provköra. Se så hastighetsmätaren funkar här nu.
Så, det var väl det för denna gången tror jag. Det blir ju lite mer sen på Jeepen. Den behöver fixas lite grann med. Vi får gå igenom vad det är jag har köpt. Och så på återseende får vi väl säga. Glöm inte att prenumerera och så om ni vill se mer. Det kommer ju vara mestadels sån här gammal Volvo-mek. Tips och tricks. Och ja, det kanske dyker upp lite Volvo och lite Cadillac här nu. Vi får se vad vi orkar med i vinter. Och hur kallt det blir här ute. Och hur motiverad man är. Men ja, vi hoppas väl att den här har en chans. De kommer väl alltid hitta något på den här. Det är väl dags för bromsa på den här kanske. Ser jag inte fram emot alls. Men jag tycker att det är värt att köra in den så här som den är nu. Så får de berätta vad det är de tycker man ska åtgärda. Det är ju det de är till för. Så vi har åtminstone åtgärdat det uppenbara. Så det var det för denna gången. Hej hej!